Jo, han är... Så dog han inte, Victor. Jag smokar. Det är folk nära. Aj, aj, aj! Någon är lugn. På bombplats, i smok, bara. Ja, det är för lovligt skada alltså. Fan också. Shit vad det här var det. Nej, det var inte han. Det är någon som är jävligt glad i fall. Han har nog flyttat sig från... Lät som att han var djungel, va? Mhm. Ja. Stairs. Typ. Ja, han är. Smoke. Laying down smoke. Defusing the bomb. Fyssa. Ljus, och sen flash, upp flashen. Nice. Jajamän! Han är låg. Man kommer. Jag har inget HP, eller jag har inga skott. Jag har djungel. Oh, ja, djungel. När jag målar djungel så inte du blir målad. Conny, gubbar, akta. Conny, ja, just det. Går ut Conny, stairs. Åh, nej, fuck, sorry. Kalla dröm på så här. Det är bara att tajma detta rätt. Flash stairs. Oh, nice! Nice, let's go. Sista AWP kan vara djungel eller... CT. CT. Nej, UG, UG, UG kanske. Där är mid. Han håller... Jajamän, bra! Vink. Jag vet inte. Smakar han om det här. Defusa bara. Få dem! Defusa bara. Nej, jag lät inte. Åh. Nej, släppa. Kör! Du är inne, va? Ja. Fy fan. Oh my god, vad snyggt. Oh my god. Det där var tajt. Jag såg det. Trampa default. Sen ska jag göra en bottle flip. Åh, jävlar. Åh. Mannen, du är så låg. Jag är lägre. Nej, du fick den! Ja, det är en bra save alltså. Och jävlar han. Oj, jag tog för kniven. Åh, han är på fett. Nice. Two shot. 20, fuck. Bara gå för killsa han, det är långsamt. Det blir så fucking långsamt. Man kommer snart. Underbart. One city. Vakna. Last city, jag fick. Vad fan är CT? Jag är CT nu. Han är CT och A är samma sak. Ja. Ja. Alltså Kalle! That's an ace! That's a fucking ace, guys! God. Han brinner. Någon brinner. Ja, baby. Här var du. Jag vet. Jag lägger smak. Oh my god. Nej, du skämt. En är top i stairs. Jag flashar över sight. Oh!
Vad hände? Fick en blast. Rukutukutukutukutuk. Nej, där. Under dig. Åh, jävla. Men se. Tack, knappen har. Tack. Tung. Nej. Stå. Sista. Ja. Hjälp mig. Ja. Inget fucka skott i den här jäveln. Jajamän. Oh my bad. Fuck. Sight. Åh, vad bra! Åh, vad bra! Åh, vad bra! På en A. Åh, måste du, what the fuck? Jag ser det på 360! Det är sjukt! Det är sjukt! Det där är en grym jävla info-collection alltså. Alltså, jag är så bra på det här spelet. Han tog vårt back, tog vårt back. Åh, vilken... Åh! Missa någon. Du är så bra! Du är så jävla bra! Du är så duktig! Du vet när man... Man smakar också. Ja. Mig. En faller tillbaka. Nej, det är så enkelt alltså. Så enkelt! Det är så enkelt. Jag måste pika. Sista var... Eller en till var mötesplats. Ta han, Anka. Ta han. Du är så dålig! Åh! Jag fick igenom att det där var enkelt. Jag kände en clean one tap komma alltså. Jag tar vänstra. Ja, där. Där. Det var den jag kände. Det var den. Aj, nej. Kan man stå där? Två kort. Nej! På ramp också. Jag tar ramp. Så det är fan. Då är det ramp. Du håller. Håll. Ja! Oh! Oj, oj, oj! Nice. Kom igen. Det här är väldigt osäkert. Vi hinner. Det är så jävla nice. Mm. Den här posen gillar jag. Han är mid. Nära kort. Oh my god. Ja. Ja. Och den där va. Och den också. Jävla bra vi kör. Jag målar kort. Vi gäller det. Ja. Eller. Nice call. What the fuck. Koffins. Koffins död. Du är under mig på skåbordet. Okej, jag är coolare i verkligheten. Det är det inte säger mycket. Jajamän! Let's go! Jag är på väg, Lucara. Hej, vi är på kör, vi har bomben. Alltså, kung! KUNG! Så kan det gå. Midstep. Låt han. Nej, det är alltså vilket sätt att avsluta gamet på. Sicket sätt, alltså. Jag behöver hjälp på. En CT. Gå in om man kan hoppa ner till. Jajamän, det är inga problem. Kolla. Nej! Jävla vatten alltså. Fuck. Där har du. Clock against the world.
fan göra? Det där är en jättegrym klutch! Viggan! What? A clock against the world! Är det för heaven? Oh, vilka OS! Oh, de satt alltså! Small hole. Jag står och står bakom planket direkt med shotgun. Bakom planket också med shotgun. Oh, bra kort! Fan, vad nice! Skjuta ett skott av misstag innan han måste höra honom. En mitt. Jag kommer på håll. De har en avgående. De har upp igen och... Han är CP. Lätta den där fejken här i... AWP är nära till vänster. AWP är nära, nära. Headshot. Står headshot, ja. AWP. Aj, damn, vilken jävla runda alltså. Det är ingen pelare i alla fall. Det är det. Ja, det är ingen för fan i den här! Jag är kunder! Hej då! Sista mot CT. Att jag överlever till det här är fan insad! Oj, de rushar in. Det är två där utanför. Jag smakar. Tack. Jättebra. Det är en inne på vatten. Kort. Men vad fan, det är fan ingen smak. Du får kika gärna. Let's go! Har vi på sight här? Ja. Det går av eller? Ja, vi går i alla fall tillbaka. Alltså jag går på dig när jag tror att jag ska ta tag i stegen.